Nej, men då, vi behöver inte skriva på dem, men det är allmän delgivning eller så. Ja. Hur går det ihop? Det går ihop. Mm-hmm. Ja, jag kan inte tvinga dig att skriva på, så att det är... Nej, det kan du verkligen inte. Nej, det kan jag. Kan vi laga ser du delgivningen i alla fall. Ja, vem är du? Delgivningsman. Kan jag få se din legitimation också? Kan jag få din, jag vill gärna se din sista fyra också. Ja, håller jag för. Mm. Ja. Sen borde du sluta röka, det är inte väldigt bra för hälsan. Nej, det känns. Det känns väldigt mycket. Ja, men det är stressmoment. Vad sa du? Det är stressmoment för mig också. Det är det. Det känns lite taskigt att göra så här. Ja. Men du får bra betalt. Nej. Varför gör du då? Jag har ett jobb. Har du barn? Ja. Då förstår jag det. Men du kan skaffa något bättre jobb. Ja, funderar på det. Men vad är det för Danowski? Det står inte Danowski där. Nej, men det är något man skickar med. Jag vet inte, jag har inte läst vad det handlar om. Så du vet inte vart det kommer ifrån? Jag håller med. Mm. Ja, ja. Ja. Lycka till. Tack. Det är ett kul jobb. Du kan bara kasta. Men under delgivningslagen så är det ju delgiven ändå. Så, då kan du på, kasta. På Youtube. Men, jag måste men du kan kasta dem. Nej, du får göra det. Nej, det kan jag inte göra. Du kan inte tvinga mig att ta dem. Jo då! Det har du enligt, precis. Enligt delgivningslagen så är det du som släpper dem där.